Det rullar klart för start, lopp 4, V44, triolopp, F5, reklamstopp, storlopp, struken nummer 12, Chatchip, 11 ston bakom bilen, har nu cirka 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet och iväg i V4:s sista avdelning. Det resta är snabba ut nummer 4, Bikini Pointer, tar ledningen med 5 sensorios på utsidan. Sedan invändigt 1, Freedoms Tiara. I andra spår finns där nummer 6, Valdi Fiemme. I tredje spår hänger 8, Dilbas Delight. Som nu kommer ner som 2 i andra spår. Galopp för 3, Jolly de Brest. Ur den första kurvan med nummer 4, Bikini. Diskvalificerad nummer 3, Jolly de Brest. Ofallsig. Favoriten 4 Bikini Pointer i ledningen strax upp till 500 meter följde rygg av 1 Freedoms Tiara först i andra spår 5 Sensorås halvvarvet på 14,7 andra utvändigt 8 Dilbas Delight tredje invändigt där sitter nummer 6 Valdi Fiemme som 3 i andra spår har vi nummer 11 Outstanding Knight sedan fjärde invändigt för 9 GK Uritza. Fjärde utvändigt nummer 10, Lady Gwendolyn. Näst sist på innerspår nummer 2, Roxette Starline avslutar på innerspår. Det gör nummer 7, Amalfi Boko. Ledande 4, Bikini Pointer kommer strax för 1000 meters passeringen. Varvet på kilometertiden 18,2. Mycket långsamt andra halvvarv här i V4-avslutningen. Vi har dem strax in på slutrundan med nummer 4, Bikini Pointer i ledningen. Utvändigt ledaren 5, Sensorios. I ryggledaren 1, Freedoms Tiara. Andra utvändigt för 8, Dilbas Delight. Tredje utvändigt 11, Outstanding Knight. Tredje invändigt 6, Valdi Fiemme. Fjärde invändigt 9, GK Uritza. Sist i andra spår, nummer 10, Lady Gwendolyn. Ledande 4, Bikini Pointer, är ute på den sista bortre, har mindre än 700 meter kvar. Kommer strax och passerar 1500 meter som går på kilometertiden 17,9. Har längden till utvändiga 5 Sensorios i ryggledaren 1, Freedoms Tiara. Attackerar de i tredje spår, först ut i tredje, nummer 8, Dilbas Delight. Har med sig i rygg i tredje spår, nummer 11, Outstanding Knight och 10, Lady Gwendolyn. Vi har dem drygt 300 meter ifrån mål med nummer 4, Bikini Pointer i ledningen. Fortsatt framåt i tredje spår 8, Dilbas Delight. Till attack i fjärde spår vid upploppets början 11, Outstanding Knight. I rygg på ledaren 1, Freedoms Tiara. Men nummer 4, Bikini Pointer rycker undan här om mindre än 100 meter kvar. 11, Outstanding Knight går bra mot andra platsen. Men det finns inget att göra mot nummer 4, Bikini Pointer. Resultat lopp 4, V44, triolopp, FM-reklamslopp, storlopp. Här segrade nummer 4, Bikini Pointer, Per Lennartsson. 2 blev 11, Outstanding Knight, Björn Gop. 3 nummer 6, Valdi Fiemme, Johnny Takter. Och i slutt 4, 11, 6. Segrande Bikini Pointer är uppfunnit av AB Startpoint i Malmö som också äger, tränar och kör. Det gör Per Lennartsson som är på väg fram till Kajsa Vinnarcirkeln. Varsågod. Vi ska säga det att efter prisutdelningen här så ska vi dela ut pris till några av 2011 års bästa i travet. Och där kommer det serveras lite bubbel här framme i vinnarcirkeln. Det kommer även delas ut goodiebags till de 200 första som kommer fram i. Så ta emot vinnarcirkeln nu. Eller hur? Det borde de. Jag har en dricka bubbel. Självklart, det är ju alltid sån väg gratis som man passar på. Är det någon bubbel för dig igår då? Det var väldigt lugnt, det var en stillsam tillställning så att det är tur det nu som man laddade idag, men jag tycker det är det. Hur laddad var Bikini Pointer då? Lite lagom tycker jag, hon hade en väldigt enkel uppgift idag som det kändes som fick på ledning och fick skapa ett väldigt färdigt personer under loppet och hon skruppade igång med det som helst. När du fick in henne i träning då, vad fick du för uppfattning om henne? Ja, det behövs lite tid att rätta till vissa saker, men nu känns hon väldigt färska tid och jag får chansen att hoppa lite och kanske vill inte finnas på det här utan kanske. Det är spännande. Ja.
då? Var det några konstigheter? Nej, hon öppnade bra och var lite färger, inte körde de första 150 meter mot andra, men sen så var det nog bra att hon har gått in på bättre till väg. Vilka hästar från ditt stall ska man sträcka på V75? Kan vi bara säga att vi har fått heta stalltips. På Prioritet Finans så har vi 4 000 kunder som säljer sina fakturor till oss. Och den här gången var det extra hett med stalltipsen på Per Hett. Och det var riktigt roligt att se att jag hörde. Nu får du gå ner och ta lite bilder också. Och Sören Englund är på väg ut för att vi ska gå igenom de sista V75-loppen innan vi ska dela ut pris här då till 2011 års bästa. Det ska bli lite prisutdelning. Det var inte alla priser som delades ut på galan igår. Vi ska dela ut pris till årets V75-tränare, årets V75-lärling, årets skötare, årets tippare och årets monté-ryttare. Detta alldeles strax. Så ta er ut hit till vinnarcirkeln och skåla med pristagarna. Och här segrar då segrar vi lopp 4, V4-avslutningen, F-amerikansk lopp nummer 4, Bikini Pointer, tränad och körd av Per Lennartsson. Spelsiffran lopp 4, segrade gjorde nummer 4, Bikini Pointer, Per Lennartsson. 2, nummer 11, Outstanding Knight, Björn Goop. 3, 6, Valdi Fjellme, Johnny Takter. Ordningsföljd 4, 11, 6. Inloppset blev 2,71, 2,71. Platserna 1,49, 1,75, 1,75.